Ja, då var det ju dags. Ja. Hur känner du dig? Ja, jag är lite trött. Vaknade 4. Ja, ja, ja. Klockan är 5:10. 10:06:51. Gott. Ja, nu börjar det. Ja. Andra. Ja, gott. Första kontrollen. Klockan är 3:15 på eftermiddagen. Ja, men vi är nästan säkra på vad den är nu. Alldeles här. Vi har hört hundskall och sökpatruller, men nej, det skiljer sig då. 2011 strax. Men det var inte lätt och vi blev väldigt förvånade på sträckan, men vi gick nästan rätt på. Ja. Men det blev väldigt konstigt sträcka. Hopp. Vidare mot kontroll 2 på kartupplaga 1. Ja. Då har vi klivit in i Kraftledningsgatan. Men. Klockan är 11:55 typ. Och den är lång. Det är några stolpar till. Ja. Ja. Det går åt helvete. Vi har bestämt för att bryta. Klockan är 13:25. Ja, just det. Här är han som äger den här. Johan, hur är det? Jo, det är bra. Ja, det är toppen. Det är bra. Jag tycker det känns ganska bra i år. Ja. Det är lite hetsigt. Ja, ja. Jag kommer Jacke med. Tjena. Hej. Jack. Ja. 10:02. Kraftledningsgata. Det är tungt. Jag tycker det är tungt. Ja, för mig rullar det ändå på, faktiskt. Men det är en bit kvar. Ja. Åh gud, du bara märker fader. Där är en jävla. Vad är det du vill? Jaha. Vad är det du vill? Jag gick åt fel håll förra året. Åh fuck. Jag är trött. Klockan är 24. Där är det någon typ av station. Johan Larsen är helt oberörd. Märkligt, men ja, så är det. Ja, nu är vi på väg mot Hallerud. Efter, klockan är ju bara typ 5:05 nu. Det var ju bara några minuter sedan vi filmade sist, men jag har fått i mig lite sån här pulver och något annat. Antiinflammatoriskt. Ja, något annat konstigt. Och är lite sådär. Nu är vi alltså på väg ner för till de här hästgårdarna. Ja, 90-graden där Johan och Kalle blev omsprungna. Och det är. Det var väl, det sägs på byn här att det var ett ljud som löd genom byn då. Och det var likt en lerjök. Men i själva verket var det Kalle Johan som stod så här. När de blev omsprungna. I en liten kvällsbris. Så, vet ni det? Ja, gott! Återigen klockrent navigerat av Larsson här, va? Rätt på. Ja, rätt genom skogen och ett helvete. Men ja, så är det. Nu är vi några stunder från Hallerud. Ja, nu kommer de att jogga här. Ja, vi joggar inte. Ja, klockan är snart 5:30, så vi blir precis rövknullade av David och Mikael här. Jag startade ju bara 1,5 timme efter. Precis innan jag vände mig om så såg jag att Mikael gjorde 2 hjulningar. En perfekt sträckta rister. Ja. Jag vet. Ja. Spelar inte så viktigt, vi får prata med mig här. Jag hänger inte med. Då ska vi prata. Ja, ja, jag hinner det, men jag. Nej, det är det tufft idag, eller? Det är jättegott. Så, men jag, det går ju bättre och bättre. Ja. Hallerud i ljus. Så. Nu ska jag laga mat. Då får jag chicken panang med potatis.
Ja. Är det nere i... Jag får bara vika där. Så. Står den och gottar till sig där. Hoppas jag. Lägger bananen på. Oj, nu du. Jävlar, nu börjar det koka. Helvete. Jag funderar på om jag inte ska låta den ligga på. Jo, bananen kan bli varm. Ja, Johan. Nu ska jag precis snart byta om här. Ja. Men du kan ju... Jag ska titta. Nej, men jag filmar lite. Oj, jävlar. Akta. Du får bara vika den lite försiktigt. Det kokade som satan. Ja. Nu kommer han som äger den. Ja. Nej, om man skulle ta och byta om. Svar ja. Nu har jag ätit en stark kycklinggryta. Eller det var någon... Nej, ja, något. Det var någon asiatisk klingande. Klockan är lite mer än 7:15. Kexchoklad och kolan är slut. Johan ligger och vilar med något gammalt hårt kex. Ja, försvaret. Bästa kakor. Ja. Flickan är korv har kommit. Ja, det var 3 minuter. Och de andra raketerna där, de är på väg strax. Så är det. 10 minuter till. 12-13 minuter till. Sen måste vi gå. Ja. Nu har jag ätit en stark kycklinggryta. Eller det var någon... Nej, ja, något. Det var någon asiatisk klingande. Klockan är lite mer än 6:45. Kexchoklad och kolan är slut. Johan ligger och vilar med något gammalt hårt kex. Ja, försvaret. Bästa kakor. Ja. Flickan är korv har kommit. Ja, det var 3 minuter. Och de andra raketerna där, de är på väg strax. Så är det. 10 minuter till. 12-13 minuter till. Sen måste vi gå. Ja. Ja, då lämnar vi Hallerud. Det är hemvärldsungdomarna. Jag höll så här med något annat. Ja, nya skor på fötterna, ja. Nya kläder, riktigt gott. Ja, de var riktigt bra den maten, ja, faktiskt. Det var gott. Så. Ja, klockan är 19.08. Ska vi... ja, mot Karlsborg typ. Hej. Ja, klockan 10. Vi är väl någonstans. Glasen är lite längre fram. Det är gött väder. Och sådär. Ja. Ja. Vad är klockan? Klockan är 13 minuter över 12. Mitt i natta. Ja. Och ja. Vi har tagit kontroll 2 på karta 5. Ja. Orienteringen har gått riktigt bra. Vi spikade 2:an där på hörnet. Eller på toppen av vägen. Krönet, ja. Eller vad man ska kalla det. Och nu är det fin väg ända ner till återsamlingen. Eller ja, kartbyte eller vad det nu kan vara, stjärnan. Yes. Status, Axel, hur mår du? Nej, det är ingen höjdare. Lite gött när vi hade fikapaus här nu. Ja. Jag satt mig mitt på vägen och käkade lite äpple och gifflar och helvete. Ja, nej, men så är det. Då försöker jag trampa på lite. Jaha. Ja, det var det. Det blir nog bara jätteviktigt. Ja, jag drar ner lite så. Hopp, klockan är... 03.20, ja. Orienteringen har väl haft sina brister här nu lite. Men vi har passerat skyddsskälet. Och tagit straffrunda röd. Och på väg tillbaka just nu mot kontroll 1. Ja. Vi hoppas allt är korrekt nu. Ja. Och ja. Vi fortsätter helt enkelt framåt. Ja.
10 över 5. Skylten bakom oss heter Karlsborg. Är det dåligt med batteri eller? Nej, inte farligt. Nej. Ja, det är tungt och det är hårt och det är asfalt. Men vi får se om det blir någon ringorientering eller inte. Vi ska samlas i grindstugan. Vi går. Klockan är snart 26. Vi går uppe på vallen. Fästningen. Jag har tagit kontroll 2 av 3. Vet ni vad målet är? Målet är där. Borta. Johan traskar på och håller täten. Jag däremot är väldigt trött, så jag har inte hållit täten en enda gång. Men det tar tid i år. Hopp, hej. Ja, klockan är då 06.23. Vi kommer gå i mål om en max 10 minuter. Sista kontrollen är tagen inne på Karlsborg. Axel, vad tycker du om loppet? Jag är glad att vi har klarat det och med mycket bättre tid. Inga misstag. Så nej, jag är väldigt nöjd, men jag var inte i form för detta i år, kan jag säga. Du har haft det hårt. Ja, det har varit. Men du är en hård kille som jävlar med även när det gör ont igår. Ja, ja. Men ska vi se. Då går vi ut genom valvet den sista gången här. Ut i fallskärmsjägret. Och målgång. Det ska bli underbart, kan jag säga. Ja. Men du har inte ont någonstans, eller? Du vill gå tillbaka och plocka alla snitslarna? Jag tänkte att jag ska erbjuda mig den tjänsten, men nej. Det gör ont, det gör det. Men det tillhör ju det här spelet. Ja. Ja. Men det var ju inget annat att vänta, att det skulle bli någon typ av ringorientering eller fästningsorientering som det blev. Det hade ju varit illa annars. Nej, vi tror ju alla. Ja, de trollar nu direkt också. Ska vi se. Kommit ut. Vätten blåser. Där är målet. Ska vi springa lite in i mål? Det gör vi. Nu tar vi soporna. Vi tar kanten ner här så knäcker vi menisken direkt. Ja, vi får se här nu. Ska vi se. 150 meter kanske kvar. Ja. Det finns ju ändå lite kraft kvar. Ja. Fan, vi skulle sprungit hela vägen. Nej, det ska vi inte. Oj, oj, oj. Vilken grej är det? Hör till bort! Åh, vänt. Så, då har vi Johans gång upp för trappan här. Ja, det är så. Ja, det är fint. Ja, det har varit fantastiskt roligt att få komma i mål. Vad står här? Ni är alla vinnare, Jakob. Ja, en fantastisk kille. Nu ska jag ta med mig min herregud, ska jag dricka öl nu? Fy fan. Det är vi värda. En joggi. Du kan verkligen det här med fira. Ja. Ja, hej på er.